Ja, det står i vägen lite här, ja. Då var det dags. Då var det dags. Dag nummer två. Killarna här. Väl och ja, tack. Jag nacken och bränner henne igår tog. Så jävla ja. Bränna alltså. Emil har en liten hemmagjord turban. Ja. I nacken. Jag lägger den, du vet. Ja. Ja, oj. Nej, men vad gör du? Andra dagen på Vallåkra. Och vi trodde det skulle vara moln och regn, men det är lite moln, men inget regn. Det är vindstilla i princip, så det är gött. När man filmar nu så blåser det inte så mycket. Drömmen. Och så är det varmt, satan. Och mycket folk. Och vi söp lite igår. Ja, det. Med Gunnars. Han är helt vild, den killen. Kan man inte tro. Men, nej, vi ska inte gå in på det. Nej, men, vi ska inte gå in på det. Men, kolla andra halvan här idag, för nu har det kommit in lite mer bilar här, så det här är kul att kolla på. Ja, men de var här, ju typ här igår också. Bara här står jag då, var förra året på årets byggkandidat. Ja, det fattar jag inte. Så ifall jag har glömt jag fattar inte det. Ifall ni har glömt det så stod jag här förra året. Kan du inte säga också att alla fattar det? Vadå? Att jag stod här förra året. Ja, du stod här igår. Ja. Men ingen fattar. Och då kom jag ju faktiskt trea då, va? Ja, wildcard var det också. Det var ju det som var lite kul. Jajamän, jajamän. Vi anmäler oss aldrig till tävlingen. Nej, utan vi är för dumma för det. Ja. Men skitsamma, det löser sig. Så kan vi börja. Aha, vi känner ju några av dem. Här har ju jag vet ju vem det är nu, för jag vet inte vad det är för namn. Här heter Rosen Dorf. Dorf heter han. Något i förnamn. Så han har gjort några timmar här. Ja, det är en cool C70 som han har breddat och så grejer. Så, men han har haft den där i lite olika färger. Han har haft den i röd tror jag först, och sen var den i någon kan se, här kan du filma på honom, så man ser det, han har det på. Lite bilder på det. Här står ju piken själv. Ja. Hej, är det bra? Ja. Vi sa så här, ja men det här känner lite, men vad fan heter han i förnamn? Är det Kenneth, va? Kenneth. Kenneth. Det heter Kenneth idag. Är det Kenneth C70? Ja. Ja men så, just det, där var det precis röd, ja. Och så var det den färgen sen också. Ja. Vad heter den färgen? Avery. Folie. Alltså det är han folie? Ja. Avery. Många förknippar ni ju med Magic, vet jag. På Nissan. Inte en aning. Där är vi helt borta. Ni är helt borta där? Ja. Vi är även helt borta här alltså. Ja. Ja, men Skyline den här på vad gör vi här? 4, ah, okay. Midnight Purple heter den. Jaha, okej. Okay. Ja, de som kollar vet säkert vad fan vi pratar om. Så att, men det var ju Ferrari röd. Ja. Och nästa år ska du ta bort den original igen. Ja. Ja, det är bra. Ja, det är sjukt. Ja. Visa att man kan få den original igen. Ja, det är mäktigt. Ja, ja, det är bra. Återställande regnbusik. Vilka jävla stagesplattor. Ja, det är helt. Alla klagar på dem. Nej, jag klagar. Nej. Det är var det klagomål tycker du? Det var så här, förra året då körde ju 14-20 bak. Ja. Med ET minus 69 på färdigen. Då hade ändå 25 mm space på det. Att, har du hjullager bak då som du byter varje efter varje gång du kört? Jag har inte bytt, men jag har kört 3000 mil. Ja, det håller så bra. Jävlar alltså. Jag har kört över 1000 mil i år. Och jävlar. Redan. Ja, så det fattar ni? Vi fattar inte. Nej, men det är kul. Fick du wild card? Jajamän. Ja, nice. Det fick jag förra året då, va? Ja, du ser. Ja. Så fan, ni inte fattar det. Stod det här eller? Ja, så det var. Typ det är vi, där eller var det där? Wild cards gubbar. Men det var typ här. Ja, det var exakt det. Ja. Det lite bränns. Jag var också här lite 2 dess där kanske. Ja. Ja, precis. Man märker att det var liksom sista gubben här. Du börjar fatta era humor här nu. Ja, just det. Jag vill bara hänga på. Det är ingen humor. Det är bra som fan. Nej, men det är kul. Vi behöver mer folk. Ja, precis. Jag blir lite avdankare nu. Ja, jag börjar bli trött. Jag har ju nytt tagit ut med jämna. Ja. Ja, när vi får önska dig lycka till. Tack så mycket. Så ses vi sen. Det är bra. Hej. Ja, då går vi vidare. Ja, här har vi en jävligt cool Mustang med Tesla-motorer och grejer. Jag vet inte om det var en bottenplatta.
från en Tesla eller om det bara var grejerna. Nej, hur som helst var den fruktansvärt cool. Det är också wildcard, vad coolt. Ja, det där. För han stod ju där borta med Turtle först. Ja, men han stod ju här igår. Ja, jag stod där borta. Men den här är ju cool på riktigt. Ja, alltså, ja, det är ju modernt och innovativt och allt sånt där. Man fattar ju inte hur mycket jobb han har gjort liksom. Nej, men det är fränt. Det är kul. Och den här är faktiskt från Borås. Ja, en boråsare som Borås har den här. Bil. Alltså det här är som den är inre. Alltså det är helt jag alltså. Med Porsche-stolar och grejer och Porsche-grejer och... Nej, fy fan vad fint. Ja, det... Men den är alltså fin på riktigt också med detaljer och sånt där. Den är, nej, riktigt cool. Kan du ihåg det? Vi träffade han på Elm. Är med? Kolla här, kolla. Ja. Kolla vad vi hittar här. Ja, men hallå. Ja, jävla hudik är med. Ja. Det är bra. Jävla ful kamera du har köpt. Ja, jag hammar ju mina idoler. Är det gamla modellen eller? Det här är svinig. Är det mycket nyare redan? Ja, hallå, hallå, hallå. Det är bra. Ja, det är bra, det är bra. Ja, vi står och berömmer, berömmer din bil. Ja, tack, tack. Kom ihåg vad du sa, vi såg sig på Elmia. Kom du gående med den kåpan hela tiden? Ja. Slutpoller känner på hotellrummet. Precis. Det var det. Nej, men det var du inte klar. Nu är du klar. Ja, ja, ja. Kör klar alltså. Ja, ja. Ja, det är helt otroligt alltså. Det är så jävla fin alltså. Ja, men det, jag gillar det här. Man gömmer allt alltså. Det är riktigt nice. Otroligt alltså. Är den lika fin under? Lackat och allting under med? Ja. Vi kan se in här lite grann. Ska vi kolla in här? Ska vi? All elen går ju i... Ja, ja, ja. På, ja. På andra sidan går ju bränsleröret. Okej. Okay. Då går ju bromsrören i trösklarna. Ja. Så det är ju clean under också. Det kan ju inte vara systemet också. Det är svårt att dölja det. Ja. Jävla fint. Aj. Jävligt bra alltså. Ja, du fick också wildcard. Ja, ja. Ja, vad kul. Jävla fin. Ja, helt jävla. Är det vanligt tvåkollack eller är det klarlack på? Klarlack. Det är klarlack. Ja. Extra klarlack. Japp. Yep. Extra allt. Det är Porsche 356 färg. Ja, det är det. Mason Blue. Jaha. Jag vill ha ett tjejnamn så det blir Mason istället för Mason då. Okej. Men även inredningen så är på, alltså, det finns på Porsche liksom själva den tyget. Ja, mitt delen där är liksom idén då är från Porsche Singer. De är ju handgjort med Alcantara skinn. Ja, jag menar själva kulören. Nej, kulören har jag valt själv. Okej. Okay. Ja. Men det är snyggt när man kör allt. Filmar det från brädan allt är så jävla snyggt. Det gillar jag. Det är en lyckad kombination mellan det bruna och det blåa. Ja, det är så jävla det var ju så jävla. Det svart för jag fick ringa runt överallt för att ta den här färgen liksom. Någon skulle kunde hjälpa mig också och göra det här handtyget då. Men är det Alcantara? Ja. Riktig Alcantara eller sån här, det finns ju tusen olika. Riktigt. Sån här tjock. Riktigt. Ja. Även taket. Taket också. Billigt. Nej. Alltså bara det är handväder då i mitten. Ja. Kostar 20 000. Jävlar alltså. Ja, det var det typ. Vilket då? Det var 1,40 meter och 2 någonting 20 långt. Det här. Ja, alltså det här tyget. Jävlar. Ja, det är Porsche. Vi är i fel bransch. Porsche Singer. Vi ska hålla på med tyg. Porsche Singer har ju den looken då. Så min inspirationskälla har ju varit Porsche Singer. Och då vill jag verkligen ha det tyget då. Ja. Men så börjar man ju kolla bara, fan det vill jag inte ha. Men sen så blir det så då. Sen var du tvungen. Ja, sen var du tvungen ändå. Vad, hur många bilar? Sex bilar som är med i... Det var ju 5 från början, men sen tror jag det är 2 eller 3 wildcard. Ja, okej. Sju bilar då kanske det. 1, 2, 3. Ja, du kommer i alla fall topp 7 då. Ja, så det är bra. Ja. Det är bra nog. Det är svårt att tävla mot till exempel Gunnars i ett annat bygge liksom. Det går ju inte att... Ja, men både och. Alltså, det är, jag tror inte... Vad ska man säga? Det är ju 2 helt olika saker. Han har kanske lagt mer tid på att bygga coola saker. Men det är nog mer detaljfinish på den här. Under och allt sånt där tror jag. Jo, så är det ju. Men sen också att han har ju byggt ett team. Det är ju teammänniskor som har byggt den här bilen. Ja. Mm. Jag har ju byggt mitt i min hemmagraf liksom. Ja. Han knackat allting. Det blir ju skillnad. Jo, men det blir ju det. Men samtidigt är det ju... Det är många som säger så, men jag tävlar mot en sån som har byggt ett företag. Ja, men samtidigt kan ju man tycka att men då är det kul att någon jämför din bil då, som du gjort själv med någon som har haft 5-6 stycken. Ja, jag är ju mer nöjd. Så tänker jag när jag gör mina bilar. Ja. Det ska. Även det är kul. Även det är kul. Jävligt fin bil. Ja, så lycka cool. till. Tack. Nej, den är cool alltså. Ja, ja, jag är helt såld alltså. Det är fan. Ja, det är i alla fall topp 300%. Ja, det är det måste, det finns inte annat. Ja, men ofta också lite wildcard. Fan, var det bara typ 3 anmälda då? Ja, men jag trodde han var... Ja, men han var inte han med i... När man presenterade?
Nej, jag vet inte. Jo, det var han väl fan. Nej, jag har ju Wempa. Wempa, Wempa. Då såg vi lite på Elmia. Den ja. Hade täcke på för så vi såg inte så mycket. Ja. Men den har du ju sett innan. Ja, den är cool. Och den här var också på Elmia ju. Den här ja. Jävligt cool. Jag såg ju reportaget om den här på Bilsport-tidningen. Ja. Och den är ju jävligt cool. Jag tror att han utgår från en riktig Pantera. Eller, ja, eller så jag tror inte det. Om, men det var... Alltså mycket sina egna lösningar. Det här ja. Är ju Honda ja. Dörrhandtag och så till och med bågen. Alltså, så här, ja, men det är jäkligt kul liksom. Också. Så här, jag behöver vara den här formen nu. Ja, då letar man efter det. Ja. Att det här ja, är coolt är... som fan. Är vi till Borås eller? Ja, bor ni i Borås? Det är bor ni... mycket i Borås. Nej, jag tror hon bor i Hyckerum. Ja, du är ingen boråsare. Kan vi skita i. Ja, nej. Jag bor ju i Lysam, jag bor i Borås. Ja, just det är Hyckerum typ. Ja. Det är jävligt cool. Alltså, ja, det är ju väldigt cool, minimalistisk. Alltså. Diskret. Nej, men fan, gått hela sin egna väg. Liksom. Ja, bara, det är coolt. Här, så här ska jag göra liksom. Och så bara... Det är jävligt. Och det är också alltså. Snyggt med färgen. Ja. Och... Det här är coolt. Det här är ju pulverlacken. Det är också. I krom. Det blir rätt coolt. Asså. Ja. Jävla. Det är ju Pontus favorit med det. Ja, Rimesen. Ja. Copyright. Det måste vi ta bort. Men 50 sekunder, vi... 50 sekunder får du ju spela. Ja. Och har vi denna, de, vad heter de, DJ Garage eller någonting? Jävligt fin, den var också på Elmia, ja, ja. Ja, men då hade de inte gjort det här, det tyckte jag var jo, så. Det hade de. Hade de det, verkligen? Ja, jag känner igen det. Varför reagerade inte på det då? Vad sa du? Varför reagerade du inte ja. På det då? Jo, det hade de då. Nej, svin för den i alla fall. Den är fin, bra jävla stil. Så stil. Ja, det är också bra stil, bra, typ beklädsel. Bra känsla liksom, tycker jag. Som ja. Fan. Det här var snyggt, den har så fina avslut. Ja, jävligt dem. Fint. Där. Ja, men det är avslutet här. Ja, det visar Pontus på. Här har vi David Gunners. Gunners. Den var jävligt cool alltså. Gunners. Gunners. Ja, kolla, här har vi chefen. Ja, jaha. Hallå, ja. Tjena, grabbar. Ja, vad bra. Vi filmar här nu. Har du delat ut pris till mig nu, eller? Ja. Ja. Ja, det här är så jävla ja, cool den, alltså. Den låter så jävla gott. Jag inte kan dem så bra för att veta exakt allt han ändrat och sådär. Men ja, det är ju jävligt mycket. Typ inget han inte pillat på. Nej. Nej, fy fan vad... Ja. Fy fan vad cool alltså. Ja, nej, det... Jag ser inte här som kunde köta med. Men han fräna var, bilden. Vad sa du? Ser inte här som man kunde köta med. Ja, det har varit skoj. Bra, vi är jävla till jävla tomte. Ja, Falke. Vi går fram och pratar med han. Nej, vågar vi inte. Nej, det gör vi inte. Det gör vi sen. Ja. Inte störa han är i mode. Ja, han är i mode nu, ta kort. Nej, men det är nice. Och så har vi ju Kim Jarl med sin Kim C30. Jarls. Det var den vi har ju fan egen film om den ju. Vi ska göra egen film om den. Ja, ja. Och vi kanske ska göra lite jobb åt han, hjälpa han lite med underhet och sånt där, så det ska bli jävligt kul. Det ska bli kul. Ja. Första i Sverige med fyrhjulsdrift. Ja, här har vi Pontus bidrag. Ja, till ja, det kul, årets moped. Tog den hela vägen? Nej, jag ska bara... Nej, men... Är mickarna på? Ja, det är nog. Jobbigt om de inte är. Ja, det här har varit synd. Det har varit tråkigt. Nu är det musik här igen, det gillar vi inte. Nej. Vi babblar när vi har musik. Vi får hålla oss ifrån musiken här. Ja. Här har vi Turtle Wax. De kommer ju köra... Vi kan se, vi kan fråga Johan sen när det funkar, men... Ja. De har ju en... ett jävla pris liksom till första... Man ska komma hit med sin jänkare. Och tävla om att få resa till USA och ställa ut den. Ja, ja, ja. Jag tror det är alltså, något sånt där. Och det är ju fränt. Det är inte alla som får göra det. Nej, liksom. Det har de tagit i så de verkligen... Ja, alltså, det är kul. Och det, alltså, man ser här... Ja, den ska vi filma med. Man ser att de har 1000 jävla tält. Och, alltså, de har ju halva träffen liksom. Så de har ju tagit i så de flytt ner sig, kan man säga. Vi vill kolla på Fredrik, men vad är han då? Jag vet inte. Det är nästan roligare att prata med han sen. Men jag tycker det är synd att det är musik här nu. Ja. Men hörs det så mycket då? Nej, jag hoppas inte det. Här har vi PG's monster. Jag tror de här är de bland topp 10 då kanske? Ja, jag tror det i alla fall. Det här är ju PG's, den är så jävla cool. Den här får du filma Pontus. Också någon som har tagit i ordentligt. Ja. Tänk att ha den här bilen i huvudet, du vet. Så här ska det se ut. Liksom. Ja, precis. Nu är jag nöjd.
precis som jag ville ha. Jävla. Och så Viper-motorn, fy fan vad cool. Finns ju ett helt reportage från Douglas. Motornörd. Ja, motornörd, ja precis. Här är en boråsare till, bara boråsare här. Det är bara boråsare. Boråsare är fint. Det är som Daniel Karlsson säger lite här, det är bara boråsare. Ja, det är de som kan. Ja. Så den här är jävligt Ofalks, det var den vi filmade på Oslo. Ja, han vann ju Skandinaviens finaste bil. Flottaste bil. Flottaste bil. Men han vann också årets hot rod, tror jag. Ja, årets hot rod. Han vann allt man kunde vinna. Ja, liksom. Oj, vad har hänt med den? Jag vet inte, det har hänt något. Här, jävlar vad goa roddar. Jävlar. Det är så här riktigt råa. Det här var så jävla fin. Ja, den med, men shit alltså. Jävla lack. Jag har velat lära mig att göra såna här. Ja. Vi får börja testa lite. Den här jävla faden. Jävla lutning på lutan. Den här faden här liksom. Ja. Det ser inte ut att vara så jävla liten inuti ändå. Nej, det ser, liksom. Ja, ser stor ut. Det är riktigt cool. Och den här färgen var ju snygg med. Ja, fränt alltså. Det är coolt med louvers. Det skulle ju Peder visa oss. Ja, han lovade ju att han skulle lära oss göra det. Ja, men han, det är ju vi som ska gå. Han har ju, det ligger på oss, bollen. Ja, jag vet. Var det? Nej, det var andra. Ska han köra och ställa sig här kanske? Ja. En jävligt fin korre. Vet du den här Challenger här? Han byggde den för 25... Just det sa han, ja. Över 25 år sedan. Och min farsa kom ihåg den här när han var färdig. Asså. Han sa, åh, han var ju bara en liten grabb då. Den är helt, alltså den är... Så jävla fin. Ja, den är... Kolla i motorrummet där. Alltså. Det... Då han skulle ställa sig här. Ja, alltså han så jävla. Ha? Är det 185 bak eller? Ja. Alltså vilka jävla ljud på den. Ja. Ja, men det här är så jävla finish på allting. Ja, det är helt sjukt alltså. Det är helt sjukt, ja. Vilken jävla bil alltså. Ha? Ja, det är galet. Så här, jag är över 25 år. Nu har man gjort ett bra jobb. Ja. Eller så har man inte kört det någonting. Ja, men alltså. Nej, helt sjukt. Det är så jävla fin alltså. Ja. Är det här som är candy röd? Ja, han tror det är en röd med någon candy. Vet du, nycklarna sitter där bak. Ja, men han sitter där jämte han. Ja, jävla cool han var. Han såg inte innan. Den är också rätt frän i motorrummet. 6 eller 7? 56. Jävla coola fälgar. Han har tagit en gammal Corvette-front. Så här supergammal. Grillen? Ja, ser du inte det? Eller? Har jag fel? Jag kan inte dem riktigt. De första gamla Corvetterna. Signerat skådespelare för den filmen American Griffith Elmia 2009. Också gammalt bygge. Ja. 15 år. Turbo och kompressor grejer. Jävlar vilken bil alltså. Kromade innerskärmar. Fränt. Skulle du haft på Amazonen? Ja, jättekul att putsa. Sjukt alltså. Ja, helt galet. Nej, helt stört. Nej, kul. Jag är jävligt taggad på att se vilka som blir topp 10. Är det 10 bilar man väljer ut, tror jag? Ja, det måste det vara. Vi ska se om vi kan få ett snack med han sen när de lugnar sig lite. Om de har delat ut sina priser här. Ja. Ja, här står ju sådana som... Ja. Här har ju Amazon PV på 1800. Ja, just det. Kan det gå ett ta ett varv. Men jag tänkte vi kan gå här och så går vi ut där till de Turtle Wax och ja. Maguire så den där och kolla lite. Den var jävligt fin. Oh, alltså, den tidiga, den bruna. Den här. Med här. Såna lampor. De tidiga lamporna är så jävla fina. Det var cool. Jävla fjäder inne på den. Ja, den är ju vänstra. Monster Truck. Cool. Nederländerna. Ha? Alltså, så jäkla mycket goa bilar och fina och... Kolla, det är ju han vi bytte ut åt. Ja, just det. Heter han Lukas Jakob? Ja, namn är jättebra. Ja. Jag vet inte vad han... Får vi be om ursäkt? Nej. Nej.
Det vill inte jag. Nej, men den är frän. Han har ju sin egna stil liksom. Ja. Och där har den taksänkt. Jäklar. Den var cool. Där snackar vi Pornhard. Gammalt bygge också. Ja, och sen PV-spört. Ja, spört, ja. Jävla massa bilar. Ja, det är grymt mycket. Är inte han här med den 245-man du vet som vi har sett några gånger som jäkla god. Han som vilken har bytt motor och grejer och sänkt och... Ja, jag vet inte vilken du menar. Ja, det är synd. Den ja. Pontus har koll på den. Kolla här. Den är fin ja. Fin ja. Fint i ordning. Jävlar vad fin. Oj, kolla. Mersa. Mersa-spis. Fränt. V8. Oj. Den var snygg med. Den kopparfärgade. Ja. Den här. Ja, jävla speciell färg ja. Den Pontus. Är den dansk eller? Jag vet inte. JC. Här är någon som har, ja, så någon som har eldat upp. Något har gått varmt där. Ja, nu ska vi se här så vi inte missar någonting. Nej. Den 740 som står bort i Tertulax är jävligt cool också. Turtle Wax. Jävlar, var den 240 här igår? Vet jag inte. Jag vet inte, jag vet inte. Jag vet, Nallens C70 som han tyckte var, vad sa han? Diskret. Diskret. Ja, lite... Han sa att han skulle göra något som... Som är lite mer... Så det ska bli kul att se hans nästa bygge då, för att om han tycker den här är diskret... Ja, men du är lite diskret. Eller vad du sa igår? Nej, jag vet inte. Ja, jag vet inte. Ja, det var roligt i alla fall. Och så Mattsson och kompani och... Han putsar inte, va? Det var första gången jag sa han inte putsa. Precis. Ja, det här är... Här är... Monster alltså. Här har vi någon som älskar att putsa. Och det här är så jävla sjukt den här bilen. Ja, den är helt... Han har vunnit allt som går att vinna. Ja, med all rätt också. Men jag tror det är ingenting som är kvar liksom. Nej. Där kan du filma spegeln. Se under allting. Det är sjukt. Nu var det fan mycket folk här. Ja, här var det tight. Ja. Ja, den är brutal den här bilen alltså. Ja, fruktansvärt. Ja, finns det. Jävla kul det. Ja, så har vi Koenigsegg med, men det... Ja, den är rätt tight den. Den är också nice. Svin. Show and shine area. Lite amazoner. Ja. Många amazoner. En stålblå Amazon 123 GT. Ja. Det är inte varje dag man ser. Det var ju igår så vi en. Ja, faktiskt. Det var ju lite lustigt. Och så har vi en grön GT här och så har vi en svart. Kanonfin. Den här 240 tycker jag var jävligt fin. Vad sa du? Den tycker jag var jävligt cool. Ja, riktigt cool. Ja, sjukt nice. Den här var så jävla fin alltså. Ja, den är brutal alltså. Alltså så jäkla fin alltså. Ja, men allt det här liksom. Ja, så. Undrar om det här är laglig Danmark. Är inte det så här svårt att få in sådana här bilar och byta av grejer? Jag vet inte. Ska vi låta vara osagt? Ja, den är grym. Det är riktigt fin, ja. Ja. Nej, sen men, är det bara jag eller är det typ dubbelt så många bilar än vad det var förra året? Ah, ja, alltså jag tycker inte det var så mycket förra året. Nej, alltså det är mycket mer bilar i år att trycka så alltså, det är helt galet alltså. Här vet jag inte vad det är, om det är något specialområde här eller...
Men är inte det Show and Shine area här? Är det här? Ja, det står det Show and Shine. Ja, men de flesta, jag vet inte alltså, jag kan inte det här allt. Den här är ju jävligt främ. Ja, både den och den högra är ju cool. Ja. Jävla jobbet det. Ja, det är ju inte, alltså det är helt sjukt. Är det riktiga sådana nitar eller sådana? Riktiga. Det är riktiga. Helt. Det är rätt stört. Built not bought. Ska du skriva så på rimme? Ja. Kan man ta bort taket med husen? Den är jävligt cool den här. Den ser så rå ut. Värsta är fälgarna passar så jävla bra och ja, allt. Det är det. Liksom. Det är så här modernt tänkande eller så. Så jävla cool alltså. Det är så mycket bilar så jag vet inte vad jag ska titta längre. Nej, alltså. Det är tur att Pontus har gjort ett jättejobb och filmat alla bilar överallt som ni får se och dona när vi inte bladdar. Så det är skönt för de som inte orkar höra oss köta. Ja, att de kan va? Bara sitta och njuta och kolla ja, när Pontus gör sin magi. De här tycker jag var coola. Ja, alltså det är lite. Ja, men det var som du sa, det blir lite det typ cool. Som igår då vi såg litauarna och det. Ja. Man kommer tillbaka till något såhär. Man har gjort in en iPhone 4 i det liksom. Ja. Alltså så jävla coolt. Jag tycker det. Bara. Ja, det är fränt alltså. Riktigt coolt. Det är rätt många sådana. Det känns som att de har stått i garaget ett tag. Så bara, nej men nu tar vi ut dem igen. Så. Nu tar vi ut dem igen. Det känns som att det är mycket sådana. Ja, jävligt coolt. Jäklar. Austin Mini GTI. Helvete, det är inte lätt att komma in i den. Och så är han skitlar med den som äger. Ja. Alltid så. Ja. Längsta killen har minsta bilen. Så jävla bra. Ja just det, här har vi dem. Alltså de är ju grymt fina de bubblorna. Är inte de med? Jo, Show and Shine var det ju. Jag tror det, jag vet inte alltså. Men det var det. Jävlar också skitfin. Den är också asfrän alltså. Helvete. En kortad getirat. Asså? Ja. Den blir kanske nyproducerat men ser ut så. Jävla fin flake-lack. Ja, här har vi ju riktigt. Kolla vad god den ser ut. Ja, den är så jävla god. Har med sig stormköket och lite vin och fan vad snygg ratt med. Jävla snygg. Den är så jävla fin bil. Den var riktigt fin. Den var ju cool alltså. På tredje plats ifrån Frillesås, Lars Gustafsson med sin P1800 ES. På andra plats ifrån Göteborg, Fredrik Wennerberg med sin Volvo 242 Turbo. Vilket innebär att första pristagaren från Borås, Thomas Bartiokas med sin Volvo Amazon Kombi. Tjena Thomas, är det en stor samling med pokaler hemma nu? Nej, men jag hoppas det blir många. Hur länge tog det för dig att göra klart den här bilen? Sa du? Hur många år eller månader och veckor tog det att bli klar? 7 månader ungefär. Det var inte lång tid. Nej, det var långa månader. Det förstår jag. Du, är det något speciellt minne du har från ombyggnadstiden här eller från renoveringen av bilen här? Ja, att min tjej var väldigt sur på mig. Är hon här idag? Nej. Okay. Är hon kvar i förhållandet? Ja. Det är bra. Okej. Okay. Det är hon värd, eller hur? Jag är bra på annat också, så det jämnar upp. Det kan du. Men du Thomas, stort grattis och tusen tack för att du har tagit med dig en kanonfin bil här till Valoka idag. Tack. Jajamän. Fantastiskt. Kolla här på vad som händer och det är ju jättespännande. Och mina damer och herrar, de tre häftigaste Volvorna i Sverige 2024 på tredje plats ifrån Göteborg, Fredrik Wennberg med sin Volvo 242. På andra plats ifrån Borås med en Volvo Amazon Thomas Bartiokas. Och på första plats ifrån Karlskoga, Martin Rosendorf! Med Volvo V70, C70. Kom ut här och ta emot folkets jubel!
Det är så brutalt mycket. Det tror jag att det är så stort område för att det är så brutalt stort. Jävlar vad fint. Ja, den är... Vilka jävligt coolt med de här kjolarna. Fender skirts. Fender skirts. Vi har lärt oss nu. Det här har inte satt inne heller. Jävlar vad snyggt. Det här var bra i ordning. Ja, den var... Riktigt fin alltså. Toppklass. Den här är vingen också. Jävla cool. Handan har hoppat ut. Ja, tryck dit den då. Nej, jag vågar inte. Också jävligt fin. Jävlar vilken färg. Ja. Sjukt nice. Nej, nu blir det musik igen. Ja, vi kan inte gå dit då, för det finns inget mer. Copyright. Nej, men vi är nästan lite färdiga där än då, va? Ja. Alltså... Vallåkare-träffen tror jag vi aldrig kommer att missa, för jag tycker den här träffen är så jäkla god. Den är riktigt nice. Ja, och gött folk och alla stannar länge med det, inte så här... Vid den här tiden hade det hälften åkt, du vet, på vissa ställen och sånt, men... Ja, men det blir tråkigt ett tag på vissa andra ställen. Här är ju kul hela tiden. Jävlar vilka fälgar de hade, tror du det? Ja, jävlar. Det här ombyggda original. Ja, nej, tusen tack för att ni kollar. Ja. Och prenumerera gärna. Det är en knapp man klickar på där nere. Jag tror det är jättemånga som prenumererar. Det är helt gratis. Ja. Det supportar oss jättemycket. Ja. Vi är superglada att ni är här och hänger med oss. Så får vi se vad som händer i framtiden. I höst blir det, händer det grejer kan vi säga. Ja, vi har mycket på gång. Full fart så att säga. Så håll i er, så kör vi. Nej, men ha det bra så länge så hörs vi av. Hej!